Hej hej på er, jag hoppas allt är bra. Idag är jag här med en ny unboxing och idag är det från gfr.se och jag har beställt en sak därifrån för att jag var inne på Therese Lindgrens YouTube och kolla. Och då hade hon en kod som var 20% och då tänkte jag att då går jag in och kika lite och så hittar jag det här som jag ska visa er nu. Vill ni se vad det är så fortsätt att kolla. Ska vi se, öppnar vi här. Oj, det gick inte så bra. Och här är följesedeln. Och här är paketeringen, eller paketet eller vad man säger. De har packat in det bra, och så står det GFR. Mycket bubbel plast. Men det är bra för då går det inte sönder förhoppningsvis. Och det jag har köpt är det här. Det är ett skal till iPhone 6 eftersom jag har det. Jag tycker det är skitsnyggt. Lite olika djurmönster på. Tycker det är sjukt snyggt i alla fall. Så på insidan speglas det. Ja, det ska bli jättekul att testa det här i alla fall. Och jag hoppas det kommer se jävligt snyggt ut. Ursäkta att det är sol. Men jag tyckte det var riktigt grymt alltså. Det var det som var i paketet från GFR. Jag hoppas ni gillar videon, då får ni gärna trycka på tummen upp och så hörs vi snart igen. Hejdå!